gjett det söta. Och så är det så här vaggiga liksom. Ja. Usch, du var en människa. Jag trodde det hade varit något annat. Är det en till där bak? Nej. Ja, alltså fem av dem är yngre än de andra. Alltså. Fem av dem är lite yngre än de andra. Alltså. Överallt, ja, jag ser dem. Men det är väl bara två ute? Tre var det innan. Det är en där. Och en där. Ah, vad långt de springer. Jag vågar inte röra dem. Bara peta på dem, det är lugnt. Vi vill ha mat. Så schysst var det, bara hoppa över dem. Det är så smart. Men nästan öker du åt dig. Det är lite större.